allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det här är alltså nytt smink, haffa eller blaffa. Den här videoidén är som vanligt helt snott utav min vän Angelica Nyqvist. Hon har gjort den här serien på engelska i typ ett år. Så jag vill bara pointa till det, jag kommer självklart länka henne här nere. Hon är helt fantastisk. Men det här är alltså en serie där jag pratar om nytt smink och vad jag tycker om det. Så jag tänker att vi helt enkelt hoppar direkt in i videon. Glöm inte bort att trycka tummen upp om du gillar den här serien och prenumerera såklart på min YouTube-kanal. Nu då så kör vi igång. Det första som har släppts som jag bryr mig någonting om, som jag har någon åsikt om, är Huda Beauty har släppt ett nytt liquid lipstick som heter Demi Matte. Det här är alltså ett liquid lipstick som är mer som ett vanligt, vad ska man säga, bullet läppstift. Alltså mer ett, ja, ett mer traditionellt läppstift i liquid form. Jag älskar det. Jag älskar tanken med det. Jag gillar hela konceptet. Jag har aldrig testat ett liquid lipstick från Huda Beauty innan, så jag har ingen åsikt om hennes matta formula. Jag har så jävla mycket liquid lipsticks liksom, så att jag behöver knappast fler. Men det här ser skitfina ut, kanske. Om ni undrar idag förresten vad jag har på läpparna, så har jag Models Own Lix Matte Liquid Lipstick i Coral Fresh. Jag testade den för första gången. Gud, vilken fin färg. Hur som helst, så att jag kanske kommer köpa de här. Däremot tror jag att de kommer vara relativt dyra, så att jag vet inte ärligt talat. Så, men de ser fina ut, jättefina ut. Sedan den här veckans stora jävla fail är Beauty Blender har släppt, eller releasat när som helst, en foundation. Jag vill börja med att säga att jag älskar förpackningen. Det är liksom som en pump som puttar ut på, liksom som ett litet fat som man kan dunka Beauty Blender i direkt. Love it. Men det som de verkligen har pudlat sig med, och det är pinigt, det är deras såhär shade selection. De bara 32 shades, everybody included. Bitch, shut up. För det första så är det typ 3 rader utav beige, 3 orangea färger typ, och typ 3 mörka färger som faktiskt ärligt talat inte är speciellt mörka. Och det är så här, gud, har ni inte lärt er någonting? Vi har precis pudlat en jävla massa med Tarte och sånt, att de släpper bara 60 nyanser utan vitt liksom, eller beige, och man bara sluta. Och jag vet att det inte liksom påverkar mig, för jag är ju vit som snö, allt det där, du vet. Men fan, när skulle de börja vara lite inclusive liksom? Jag gillar verkligen konceptet, och om de skärper till sig och direkt släpper mer mörka färger, då kan jag nästan förlåta dem alltså. Men det är inte okej, så jag kommer inte köpa den här så länge de inte har fixat till shade ranget. Utöver det så har jag för mig att det är en velvetin matte, alltså att det är inte riktigt en matte och inte riktigt en dewy, det är en så här lite satin i mitten. Och det är en long wear foundation och full coverage, som jag inte missminner mig. Så att all those things jag gillar, men det är ju liksom pinigt med färgkollektionen alltså. Pinsamt. Okej, nästa grej som vi ska prata om är någonting som jag är lite intresserad av, inte super mycket. Det är Kathleen Lights nya collab tillsammans med Colourpop. Och det här är alltså en sign-kollektion, alltså en zodiac, alltså en stjärntecken heter det på svenska. Stjärntecken-kollektion. Hon är ju väldigt mycket inne på det här med stjärntecken. Och nämner det väldigt, väldigt ofta på sin kanal. Så det är inget konstigt att det här teamet är Kathleen Lights, verkligen inte. I den här kollektionen i alla fall så ingår det en ögonskogspalett. Lite intresserad, men lite för neutral, så att jag kommer nog inte köpa. Även om jag gillar Colourpops palett jättemycket. 2 super tjock shadows, tråkiga nyanser. Det kanske till och med är highlighters förresten. Nej, jo, det är det. Super tjock highlighters är det. Nej, behöver inte fler highlighters. Sedan är det 2 liquid eyeshadows som jag skulle kunna tänka mig om recensionerna är bra. Jag tänker att det här kanske är Colourpops här första steg typ för att se vad folk tycker. Bra att göra det i en collab för övrigt, tycker jag. Kanske. Och sen 2 läppstift, inte intresserad. Så att ärligt talat så tror jag inte att jag kommer beställa. Hade det varit så att jag hade velat ha paletten super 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 mycket, då hade jag kanske köpt liquid eyeshadow sen också. Men jag tycker inte att de är intressanta nog att jag vill köpa dem. Däremot så är de här 2 bruna, tänkte jag säga, inte de bruna, 2 blåa färgerna i paletten är super super fina. But it's a no for me, I'm sorry. Sedan så ska vi prata lite om Jaclyn Hill och Morphe. För ett litet tag sedan så gick de ut med att de kommer släppa ett vault med 4 stycken paletter. Och det är alltså en varm palett, en typ orange-grön palett, en
Ja, vad var det mer? En lila palett och en... Jag minns inte ens. Jag har bara två bilder på två här. Jag vet inte varför jag bara har det, men det har jag i alla fall. Det var ju konstigt att jag bara la in två bilder. What else? Det är fyra stycken paletter. Jag tycker alla fyra ser jättefina ut. Det här är alltså ögonskuggor som togs fram när hon gjorde sin Jaclyn Hill slash Morphe collab förra året, kanske, eller två år sedan. What else? Jag älskar den paletten, tycker det är en jättefin palett. De här paletterna ser också jättefina ut. Alla fyra paletterna kan man köpa i ett valt. De kommer kosta 50, ja, typ 500 spänn i alla fall. Jag kommer inte ihåg exakt om det var 50 pund eller om det var 50 euro eller what else. Och de drog i alla fall tillbaka de här paletterna för att de var pressade ojämnt och sköt upp då själva launchdatet liksom. Men nu är det i alla fall ett nytt datum sett och det är jättesnart. Jag är jätteintresserad, kommer antagligen att köpa. För er skull, för min skull, för att jag tror att många kommer undra, många kommer stå. Och de ser fina ut, jag tycker om min Jaclyn Hill palett. Även om den är lite neutral så tycker jag om den, för jag tycker om neutrala färger också. Så jag är intresserad. Jag vet inte om jag kommer så här sätta alarm och gå upp mitt i natten om den släpps då. Jag kanske inte köper den första releasen liksom. För det är också precis när jag har flyttat till Göteborg, det är mycket då med min makeupartistutbildning och så här. Så att jag vet inte riktigt om det faller sig fint, men jag är lite sugen. Sedan så har Huda Beauty släppt en matte primer och jag kan ju inte använda någonting matt för jag är torr slash normal, jag är lite mer normal nu för tiden än torr. Och jag antar väl då kanske att den gamla var, alltså den primer som de redan har är en hydrating och den visste inte jag ens att de hade. Oop. Och den är jag lite sugen på. Men vi får väl se lite. Jag är sugen, intresserad men inte av den matta. Nu ska vi se. Sedan någonting som jag är så taggad på, wow, det var länge sedan jag var så taggad på någonting. Det är, den här heter, jag ska se, jag tror att det är Afriku, eller Afrika, alltså whatever, av UVS Place. Och jag älskar UVS Place och jag plockade fram den här. Det här är The Zulu Palette av UVS Place. Jag älskar det här är min Holy Grail palett. Och jag har flera andra paletter från, jag har 5 eller 6 från UVS Place, jag tycker jättemycket om dem. De är billiga, bra pigmentering, bra, lätt att använda, allting. Perfect, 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 perfect. Och den här ser jättefin ut. Nu skäller min hund på mig, undrar vad det är nu då. Den har en gul, en blå, en grön, super super fin. De här röda ser jättefina ut. Alltså jag är bara, I'm all about this. Jag köpte den inte ifrån USA nu när den släpptes, för den släpptes i USA först och sen så rollar den ut typ till Beauty Bay och sådär sen. Men när den kommer till Beauty Bay så kommer jag ganska säkert att, åh, det bara rinner om mig, svettet är. Kommer jag ganska säkert köpa den här och den brukar inte alls kosta mycket, alltså den brukar kosta typ 250 eller någonting sånt där. Och den ser jättefin ut, förpackningen är ju bara så jävla fin. UVS Place nilade varje gång, jag älskar detta brand. Så om ni inte äger någonting från UVS Place så rekommenderar jag verkligen att ni ska äga något därifrån, för de är helt fantastiska. Jag vill verkligen ha paletten, men som sagt, jag har väldigt mycket ögonskuggor och jag har väldigt mycket nytt att testa, jag har väldigt mycket serverlag nu. Så att jag behöver inte, no need to stress it, but I'm buying it. Så är det. Sedan var det någon som taggade mig den här. Jag ber om ursäkt att jag inte kommer ihåg vilka som har taggat mig vad. Det här är i alla fall en ny eyeshadow palette som heter Aphrodisiac. Jag kan inte uttala det. Aphrodisiac. Från Urban Decay. Och det här är som deras små petitit och du vet Naked Basics och så. I typ rosa slash lite så här varma rosiga toner. Ser jättefin ut. Hade jag haft en mindre kollektion men inte riktigt lika mycket ögonskugga hade jag absolut kunnat tänka mig att köpa den här. Men alltså, jag behöver inte den här. Jag har den här i tusentals olika. Och sen är inte Urban Decay min favoritformula på ögonskuggor. Alltså de gör inte den. De är inte svinbra. Den enda paletten som jag verkligen tycker om ifrån Urban Decay är Electric. Resten har jag diklattrat eller gett bort eller sålt och så. För att jag tycker inte riktigt att de är svinbra. Så att, jättefin. Bara I'm not buying it. En till palett som jag däremot jättegärna vill ha. Och den finns på Beauty Bay nu och det är från ett nytt märke som heter B Perfect Cosmetics, alltså B Perfect Cosmetics liksom. Och det här är en collab med Stacey Marie Mua, alltså så. Och jag vet inte vem denna kvinna är och jag vet inte vad det här märket är, men oh my god, den ser jättefin ut. Jag var så sugen på att klicka hem den här om dagen från Beauty Bay, men jag gjorde det inte på grund av en palett som ni snart kommer att få se.
Och den här ser i alla fall så jävla fin ut, verkligen. Ingenting speciellt kanske, mycket regnbåg och så. Jag har ju regnbågspaletter så att det blir över liksom, det ser ni ju på my eyes. Men jättefin. Oj oj oj, vad fin. Inte ens dyr tror jag heller. Typ 300-400 spänn typ. Så jag vill ha den, I do. But you guys know that I can't. Men jag borde, fast jag vill. Please can I buy it? Nästa palett som jag tänker prata om, jag vet att det är mycket palett egentligen, men det är det jag dras till. Det här är i alla fall ett märke ifrån, ett indie brand ifrån Storbritannien även det. Och det är September Rose och de har släppt deras Slush eyeshadow palett. Och holy smokes. Och det här är den paletten då som fick mig att inte köpa den andra, för att jag satt igår kväll. Alltså jag spelar in det här i söndag, ni säger det här när det är måndag. Och i lördags så satt jag och pratade med Elin och Camilla som är admins i min Facebookgrupp Smink och skönhet om den här, och jag bara oh shit, I got to have it. Så jag har redan beställt den här, jag hoppas att den kommer jättesnart, jag är jättetaggad. Jag är lite orolig att den inte kommer hinna komma fram innan jag flyttar till Göteborg, så att jag måste vänta typ 3 månader innan jag får den i min hand. Men den är jättefin. Jag borde ha skickat den direkt till pappa, men det är ju... You guys know, I'm not a smart person! Men jag vill i alla fall jättegärna ha den, jag har ju köpt den. Det blev bara typ med frakt och shipping och allting 340 spänn typ. Så jag är hella excited. Sedan var det någon som taggade mig i det här. Det här är alltså Too Faced Then and Now Palette och den släpps i höst. But I already have it. Och jag är tvungen att ta med den och skryta lite grann because I'm so happy. Jag har använt den här, ni har sett den redan på min kanal. It's gorgeous, I love it. I love it so bad, it's so good. Formulan var faktiskt helt jävla otrolig, den här rosa. Oj oj, ni ser ju kinet. Oj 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 oj. Jag är i alla fall så glad att jag har fått tag i den här. Jag har inte fått den här i PR själv, utan min vän fick den här i PR och hon bara, do you want it? Och jag bara, I do, I really do. Så jag fick den och jag är så himla glad, den här är så fin. Jag rekommenderar verkligen er, om ni gillar de här färgerna så rekommenderar jag er verkligen att ni ska köpa den här. Det var bara så kul att veta att det var typ 3 eller 4 stycken som taggade mig den här. Och jag kände bara, I already hate it, it's already mine. Nu ska vi se här, vad har jag kvar? Har jag ens någonting kvar? För övrigt en liten update där med Jaclyn Hill, nu hittade jag bilderna. Det är alltså, ni har sett dem, men det är alltså en varm, en lila typ, en grön gul-ish och en grön blå brun. Det är den här som jag är mest taggad på alla, den gröna-ish, men det har ni redan sett. I love it, so good. Och det var egentligen allting som jag hade för den här veckan. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var kul. Glöm inte bort att ni jättegärna får tagga mig saker, lägga upp saker i smink och skönhet, bara pumpa in saker som ni vill att jag ska prata om nästa vecka. Annars önskar jag er en fantastisk måndag, en fantastisk vecka. Och sen syns vi imorgon.